Ja, då är det dags att snygga upp lite grann under våra fötter. Hur tänker vi att vi ska göra då? Nummer ett är ju att det är rent och fint under. För varenda lite gruskorn som ligger kommer nästan att märkas. Så det måste vara helt rent. Mm. Och sen så ser jag att du står här och lutar dig på någonting. Vad är det? Ja, det kallas för en underlagsfoam. Och den här finns i ett par olika tjocklekar. Om du bor i en lägenhet till exempel och lägger in ett golv så kan du få ett klackljud. Ja. Då kan du ha lite tjockare foam. Då får du också en ljudisolering ner till grannen. Ja. Så det finns i två olika tjocklekar. Men det är också för att göra det lite grann mjukare att gå på och ta bort klackljudet. Ja, och lite ojämnheter om man har i grannagolvet. Ja, precis. Det är gruskornet du nämnde. Ja. Vad bra. Så det är vi ju rent ordentligt först. Vi dammsuger, vi lägger på den här och sen så bygger vi upp golvet ovanpå det här. Kör vi! Okej, då är du beredd att börja lägga golvet. Ja. Tänk på det här med skarvarna, lägger du inte på samma ställe va? Utan du låter dem flyta på. Man tänker sig att man har första brädan så. Då börjar du med nästa så. Och den här avståndet därifrån till dit måste minst vara 30 cm, eller hur? Ja. Ja. Och den biten som blir över när du kommer till nästa vägg så att säga, den tar du och börjar med här igen. Så att du klappar på 1, 2, 3, 4, 5 bitar om du behöver det. Och så använder du nästa bit som en början. Så länge den är över 30 cm. Vi har det här med dörrfoder. Mm. Det har vi alla hemma. Och innan man kan lägga själva golvet mot väggen. Så måste det kapas. Som det ser ut här nu så är ju dörrfodret i vägen. Så då måste vi alltså kapa dörrfodret. Vi tar bort dörren här nu så det blir smidigare att jobba. Då tar man alltså det golvet man ska ha. Lägger mot fodret. Då tar man fogsvansen på ena sidan. Och så dörrfogar man lite försiktigt. Så. Och då kommer golvbrädan att gå in. Och här då är det lite trångt att komma åt. Då ska jag visa ett annat alternativ på vad man använder för maskin då. Då kan man använda en fine. Det finns även andra fabrikat på de här. Det är multiverktyg. Det är alla hemmasnickares dröm. Precis samma princip. Då har jag lagt ut första golvbrädan. Sen tar jag nästa. Det här är väldigt enkelt ska ni veta. Man gör så här. Och så klickar man till. Då är den lite för lång här nu. Det ser du. Då måste vi kapa den. Och det är då man ska tänka till. För då är det. Då lägger man den tvärtom. Och så mäter man. Och så lämnar man lite. En halv centimeter ungefär. Och så märker jag där. Så. Ja, och jag har kapat den. Då går jag hit och bara passar sådär. Och lägger ner. Och då är den på plats. Och så har jag lite springa här. Så att det kan röra sig. Då tar vi nästa. Och då gör jag så. Då tar jag alltså den biten som varit över från den här. Tänker jag börja med på andra sidan. Då börjar jag så. Lyfter upp. Se till att den kommer i. Börjar kort ända. Lägger ner. Och sen så går ihop det. Så lyfter man upp lite. Så, och trycker ner. Thank you.
Och är det nu någonstans så att man måste flytta på, det kan vara sista brädan eller någon liten justering man ska göra, då finns det sånt här järn som är böjt med små fina tassar på undersidan så man inte repar golvet. Lägger den i skarven och sen så är det bara av. Perfekt. Så där då. Sista brädan. Fint. Och som ni ser här då så är det lite mellanrum. Någonstans mellan en halv centimeter och en centimeter. Och det gör ingenting för det kommer golvlisten sen att täcka. Men vad som är att man har den här halva centimetern runt om, det är att det kan röra sig lite. Väder och vind gör så att hus rör sig och då kan golvet följa med. Så då var väl det klart.